Hej! Valet av ny fakultetsledning och fakultetsstyrelse är nu avslutat och nu börjar arbetet för dem att formulera riktningen för de kommande 3 åren. Jag önskar dem framgång och glädje i detta viktiga arbete. Det är en spännande tid med mycket som händer nu. Ett exempel är bygget av Forum Medicum och alla förberedelser som redan nu är i full gång för att hitta nya arbetssätt för att skapa en ny tvärvetenskaplig arena. Under senhösten drar också arbetet med att etablera det nya Birgit Rausings centrum för medicinsk humaniora igång på allvar. Det är en spännande möjlighet att skapa något nytt och i sanning världsunikt. Det finns ett stort engagemang och höga förväntningar hos alla de inblandade vid de samhällsvetenskapliga, humanistiska och teologiska fakulteterna. Och förstås hos oss på medicinska fakulteten som fungerar som värdar. Studenterna på våra utbildningar har hanterat terminstarten på ett fantastiskt sätt. Liksom förstås alla våra lärare. Det har gjort att vi hittills inte drabbats av några större utbrott av covid-19 inom våra verksamheter. Däremot ses nu en snabbt ökande samhällssmitta i speciellt västra Skåne. Nu är tiden då vi åter ska vara extra noga med att upprätthålla fysisk distans och att tvätta händerna, ofta och noga. Tack för idag och vi syns snart igen.